Björklöven Forever står här med Stefan Lindgren, en av Björklövens två matchspeakers. Tackar in för dagens match och har du gjort de förberedelser du brukar göra? Ja, det ska jag säga att jag har gjort. Jag brukar gå igenom laguppställningarna. Tittar igenom lite statistik före matcherna. Hur poängen, målen. Så går jag igenom tabelläget och ja. Och så framförallt brukar jag ju kolla läget på lite bloggar. Du har inga så här vidskepligheter som du måste göra för att tro att det ska gå bättre för Löven? Nej, jag har förstått att det finns en hel del vidskepligheter inom sportens värld och framförallt kanske ishockey. Men nej, jag har inga sådana grejer. Hur många år är det nu du har varit speaker på Lövens matchen? Oj. Svår fråga. Ja, jag tror att det är 2007 som jag började. Så att, vad blir det då? Sex år ungefär. Någon egen hockeykarriär bakom dig? Inte det minsta. Nej, ingenting. Ja, du har ju erfarenhet som att vara speaker och konferenser från andra sammanhang. Vad är det som är hönan och vad är ägget? Har jobbet som speaker öppnat andra möjligheter eller var det Björklöven som upptäckte dig? Eller hur var det? Ja, så mycket konferensier har jag väl inte varit direkt, utan jag funderade väl hur jag kunde hjälpa till inom Björklöven och Torbjörn, våran mångåriga matchspeaker, han hörde mig vid tillfälle när jag höll ett tal och på den vägen är det väl, kan man väl säga. Och ja, jag trivs ganska bra i den här rollen. Ja, låter bra. Ja. I den här rollen då som speaker, är det mycket förhållningsregler eller har man fria tyglar eller vad har man att hålla sig inom? Nej, det är ganska mycket förhållningsregler. Det är ju vissa saker som man ska säga. Framförallt så är man ju en del utav funktionärsteamet. Det är ju inte bara jag som speaker, utan vi har en scorekeeper som för statistiken och sen har vi då en timekeeper som för klockan. Och våran uppgift är ju att förmedla det domaren säger och det domaren fattar besluten. Så att det är domaren som dömer och vi skriver upp och berättar för publiken. Vad krävs för att bli en bra matchspeaker? Ja, jag skulle säga det som krävs är väl att man, ordning och reda är alltid bra. En tydlig röst. Och att man är lite grann påläst. Kanske jag gillar framförallt att man kan uttal på namn. Det tycker jag väl är. Sen har man en blick för spelet så kan man ju hänga med lite grann bättre också. Mm. Ja, men det med uttal är något som vi gillar på bloggen faktiskt. Att det är lite proffsigt när man liksom, att man inte, även om man kan höra liksom lustiga uttal också kan vara kul och sånt där. Men det är bra att det är proffsigt. Ja, jag tror framförallt att det är en service och ja, det är individer på isen också, så att man ska ju faktiskt tycker jag för spelarens egen skull visa respekt. Och det är vårt sätt att visa respekt för dem. En liten sån här fråga vi har haft kring bloggen är så här, det är att om man annonserar ut ett lagstraff så har vi hört någonstans liksom att man inte ska säga spelarens namn för att det är ett lagstraff, det är inte ett individuellt straff. Men sen så är det någon som har skrivit på en kommentar att man ska säga spelarens namn. Hur ligger det till egentligen med det? Ja, det är bra fråga egentligen. Man kan eller man kan inte. Det viktiga är att man är konsekvent, ska jag säga. Det är på ett sätt ointressant vem som sitter av straffet. Sen kanske det kan vara intressant för publiken att veta vilket nummer det är. Varför spelar nu till exempel inte 55 Tommy Varg? Ja, just det, han sitter av ett lagstraff. Men det är ingenting vi måste säga. Jag säger det inte. Nej, men det är bra, för det vet jag att du inte säger. Men jag vet att andra säger, och då var det lite så att man bör fundera hur det ligger till. Lite annat nytt i år är att vi har powerbreak. Vad är det som gäller för powerbreak och vem fattar beslut om det och liksom hur ser det ut? Väldigt enkelt. Första avblåsningen efter 10 minuter. Om det inte är avblåsning för icing, för en utvisning när det är ojämnt antal spelare på isen. Om det är ett mål eller om det är en straffslag. Ja, men det var ju klockrätt ganska enkelt. En annan grej då, ny för säsongen också där, det är ju videogranskning i samband med mål och sånt.
Man ser ett lag signalera mål, jublar, det andra menar att det inte är mål. Domaren kollar, kommer ut på isen och slår avvärjande ut med armarna. Vilka eller vilka olika budskap finns det? Vad ska man förmedla i det läget? Ibland kan vi säga, kan vi nästan ha hört att målet bort på grund av att pucken inte var inne i målet. Men då kan man säga att då finns det inget mål att döma bort eftersom pucken då aldrig har varit inne så att säga. Men finns det något vad man ska säga där? Vi har inte fått från förbundet exakt vad man ska säga. Däremot så när jag var nere i Stockholm och jobbade med VM, då hade vi 9 olika saker och då skulle man säga orsaken. Så att ja, jag har väl försökt att ta med mig dem och man försöker säga dem och man får veta det utav domaren. Ibland är de lite snabba att springa ut också på isen och visa wash out. Ja, det kan ju vara lite skönt för publik också, men om man blir framförallt frustrerad om det inte blir mål, då vill man i alla fall veta varför det inte blir mål. Precis, ja. Helt rätt. Mm. Ibland när du inte är speaker så ser vi dig ändå där nere i båset. Vad gör du då? Då brukar jag ta båsdörren för motståndarna och så kör jag plus minus, håller rätt på vilka som är inne på Lövens och deras mål. Har du haft någon förebild som speaker? Det är väl framförallt de som är tydliga. Jag tycker kanske inte matchspiker, men däremot Bengt Schött, han är väldigt duktig på namnuttal och så. Han är en guru. Härligt att höra. Ja, men då tror jag vi ska avsluta det här och tacka för intervjun. Och så nu lämnar vi väl med varm hand resten av mickanvändandet till dig. Tackar, tackar. Ja, och så vill jag bara säga att ni gör en jättebra blogg och nu håller vi tummarna för Björklöven och tillsammans, ska vi säga, så värnar vi om Björklöven och lite poäng. Tack så mycket. Tack själv.